SS-72 har inträffat. Fy fan. Hallå, ja. Tja. Har de pennan framför dig? Det var i Helsingborg som en äldre man fick besök av något så ovanligt som en artig rånare. Samtidigt som han band 80-åringen i hans hem och stal hans bil och två bankomatkort så bad han om ursäkt för sitt beteende. 2 timmar efter rånet ringde också någon anonym till SOS och polisen är nu övertygad om att det är rånaren själv. Hej, det var så här att jag såg en sak precis som jag bara vill ringa in och säga. Jag vill inte ha någonting med det här att göra överhuvudtaget, men jag gick precis förbi ett hus. Och där de, ja, såg den här killen som bara tog en gammal gubbe och tryckte in den. I veckans blåljus kan du höra mer av samtalet som nu skulle kunna leda till att rånaren åker fast.